Isabelle Ekvall. Hej Isabelle, mitt namn är Johan. Har jag kommit till Socialdemokraterna? Ja, till vår presskort. Ja, jag har en liten allmänt hållen fråga. Det var ju så här att från 70-talet och framåt så såg man ju att i Sverige så skulle man förskapa ett mångkulturellt samhälle som klarade sig bättre än USA, som hade rassegregation som det kallades för på den tiden. Och Sverige skulle då bli ett föredöme för världen. Och det har ju visat sig att det inte riktigt har blivit sån succé som vi hade tänkt oss. Och med dagens attentat så är det ju totalt fiasko. Alltså våran toleranta linje gentemot invandrare, muslimer och minoriteter, det verkar ju inte hjälpa. Förlåt, vad sa du att din fråga var? Ja, min fråga är: varför håller ni på med en politik som visar sig vara helt misslyckad? Ja, okej. Just nu så är det ju jättemånga som ringer och frågar om attentatet och många andra saker. Så ja, men om du attentatet har frågor är väl om en, det, då... Ja, precis. Attentatet, ja, är väl den yttersta konsekvensen av er totalt inkompetenta ledning utav det här landet i väldigt många år.